varje dag under temat förändra historien. Men tänker ni ibland på hur orimligt det egentligen låter? Alla i detta rum är så små myror som vandrar runt på ett oändligt stort klot. Vi vandrar utan någon förmåga att förändra något viktigt. Vi vandrar med en illusion av att vi skulle vara viktiga. Vi vandrar utan den minsta mening i vad vissa kallar ett samhälle. Men jag undrar, kan det kallas ett samhälle om vi inte tar hand om varandra förutom för vår egen vinnings skull? Kan det kallas ett samhälle där våra bröder och syskar i andra länder går hungriga, men vi gör ingenting för att hjälpa dem? Ja, kan det kallas ett samhälle när orättvisor tillhör, när det inte finns någonting som man inte kan köpa för pengar, när det är dessa pengar som är enda som håller ihop oss? Det är inte mycket som vi små människor kan göra för att förändra i denna, för de flesta, dystra, mörka värld. Genom medierna får vi reda på mer saker. I en hörnet av världen är en krig, i en andra svält och i en tredje ekonomiskt kaos. Det går ut för oss och ingenting pekar uppåt. Som bäst blir vi kvar i denna värld av mobbar och fejkade skratt. Mer troligt är att det går allt värre för oss. I allt detta mörker åker jag av en slump över en väldigt annorlunda bok. Författaren målar upp en värld, ungefär som en drömvärld, bara det att den inte var så overklig. Det var en värld av samarbete, solidaritet och jämlikhet. En värld av fred och rättvisa. Författaren beskrev också hur det, man på ett konkret sätt skulle kunna förändra världen till detta enade och lyckliga samhälle. Jag började tänka, tänk om jag kunde förändra världen, förändra historien, så att vårt land och vår värld kunde uppnå denna enighet och denna lycklighet. Och denna symbios med planeten och med varandra. Vi uppfostrar att vi inte har makten till förändring, men idag får jag lust att ifrågasätta att så skulle vara fallet. Men vågar vi verkligen förändra historien? Eller ska vi nöja oss med det vi har och inte eftersträva nya ting? Idag står jag framför er. När jag ser på er, Stockholms bästa skolor, så ser jag att här finns en anda, en potential till att skapa något nytt och underbart. Vi står på en klippavsats och framför oss räcker en skräckinjagande ravin ut sig. Men det är på andra sidan som vägen framåt finns. På var och en av er här ser jag ett par vingar. Vi måste bara hoppa ut för kanten, sträcka ut våra vingar och ta ett språng och flyga. Flyga över berg och dalar, flyga med kraft som världen aldrig tidigare skådat. Visionären Karl Marx skrev i boken som leder mig att revolutioner är historiens lokomotiv. Och så rätt han hade. Utan revolutioner skulle fortfarande sitta och rista streck på grottväggar och spela under stenyxor. Om det är något som läroverksväggen bevisar, så är att vi, norra Jarl, södra Latin, östra Jarl och Kungsholmen inte är att leka med. Vad är det egentligen som hindrar oss att här och nu förändra historien? Här och nu förändra denna vår värld till något bättre? Och varför inte? Varför inte vandra den väg som leder oss över tidigare oöverstigliga berg? Varför inte avskaffa detta kapitalistiska samhälle som ges av bankchefer? Varför inte resa oss ur den simpla penningens träsk och ta ett flygande språng ut i det okända och flyga över orättvisor och diskriminering? Därför att detta elitkontrollerade samhälle säger åt oss att kommunism är något dåligt. Borde vi inte bedöma det rättvist själva utan att låta en maktelit kontrollera våra tankar? Kamrater, här och nu säger jag att vi inte längre behöver leva i detta samhälle där du och jag inte anses vara lika mycket värda. Där vilka våra föräldrar är viktigare än vad som gömmer sig inom oss. Kommunismen kallar, kamrater, och i valet mellan diskriminering och total jämlikhet finns bara ett verkligt alternativ. Samarbete är det jag väljer. Sann frihet är det jag väljer. Jämlikhet är det jag väljer. Och när valet är självklart räcker med en gnista för att tända eld för att folket ska resa sig.
Lenin, Stalin, Mao, Pol Pot har visat vägen. Kamrater, tiden är inne! Tiden är inne för fred och gemenskap! Tiden är inne för rättvisa och solidaritet! Tiden är inne för var mäns lika värde! Tiden är inne för revolution! 1984 skriver George Orwell: den som kontrollerar det förflutna kontrollerar framtiden. I våra skolors läroböcker lär vi oss oftast om samma personer. Det är den vita, heterosexuella mannens historia som återberättas. Den vita, heterosexuella mannen är västerlänningen som tog över världen bit för bit. Sakta men säkert kommer det fram andra personer med inflytande. Men det är den vita, heterosexuella mannens historia som idag dominerar våra läroböcker. Vår historia har skapat normer. Normer som avgör vad som är normalt, vad som bör hyllas, vad som är onormalt och vad man bör ta avstånd ifrån. Normen i vår historia är den vita, heterosexuella mannen. Kvinnor, minoriteter eller andra folkgrupper finns knappt med överhuvudtaget. Vår revolution, den handlar om oss. Folket. Vad är vi vill? Vi läser om hur den vita mannen tog över hav och mark. Fann oupptäckta länder. Det här är falskt. Han fann nya länder. För länderna var redan funna. Han tog friheten över de människor som redan bodde i dessa länder. Och gjorde dem till sina egna. Varför vet de flesta vem Columbus är? Men inte vad stammen hette dit han först kom i Amerika. Varför säger vi att Columbus fann Amerika när Amerika redan var bebott? Vår revolution, den ska handla om de som aldrig fick sin rätt. I framtiden, då ska vi se tillbaka på vår tid och inse att det var nu som vi förändrade världen. Den starka mannen idag ska inte få dominera över de svaga och mest utsatta i samhället. För att bli normkritiska behöver vi inte börja om från noll. I historien har vi många, många berättelser som aldrig lyfts. Kvinnor, barn, olika minoriteter och andra folkgrupper som inte passar in i den vita, heterosexuella mannens normer. För att förändra historien måste vi krossa patriarkatet. Idag ska vi lyfta de kvinnors historier som aldrig tidigare lyfts. Vi ska lyfta de historier som aldrig tidigare blivit berättade. Vi ska bekämpa de förtryckande normer som historien tvingar på oss. Hur många av er här inne känner till att det var en kvinna som möjliggjorde Nordens genom tidernas största unionsprojekt? Hur många av er här inne känner till de hundratusentals romer och homosexuella som dog i förintelselägerna? Hur många av er här inne känner till vad människorna som utsattes för kolonialismens förtryck kände när västerlänningarna inkräktade deras hem och samhällen? Vi måste förändra historien. Vi måste skapa den objektiva, normkritiska och omfattande historien. Den historia som berättar allas historia. Den inkluderande historien. Revolutionen, den har börjat. Den börjar här och nu. Men vi behöver bli fler i kampen om den sanna historien. För att de som var, de som är och de som kommer. Ibland inte ens varje dag. Ibland inte ens en liten stund. På hur länge som helst. För ni säger väldigt mycket. Ni kvinnor. Ni som under hela historiens gång skyddas av någonting högre. Någonting heligare. Något som mitt liv påverkats av. Och alla män innan mig. Det ni linar er på. Och det vill krossa. Matriarkatet. Trots detta osynliga, okränkbara, ogenomträngliga skydd som värmer om natten och håller huvudet högt åt er. Trots allt detta
så säger ni en hel del saker. Saker som att här i Sverige så är det ju faktiskt jämställt. Män finns överallt nu för tiden. På förskolor, i politiken, på högt uppsatta jobb. Vad är ni ute efter? Säger ni. Ni kvinnor som tror du vet hur det är att vara liten, förtryckt och lite sådär bortglömd. Jag lyssnar på det du säger och det tar emot att registrera och jag mår illa av varje ord som dina läppar formar och jag darrar lite vid varje konsonant. Men jag tackar, vänder mig om och försöker förstå vad fan är det du har sagt. Vad fan är det du talar om? Hör du ens vad du säger? Ni säger, ni maskulinister, ni knäller ju bara en massa. Alla maskulinister är kvinnohatande homosexuella veganer som inte fått ligga, så nu vill ha någonting att skylla på. Sverige är världens mest jämställda land. Vad mer är det ni vill ha? Vadå världens mest jämställda land? När vi strävar efter något som vi slutet av dagen handlar om rätt eller fel, kan vi verkligen nöja oss med bara det bästa av det sämsta? Crème de la crap, crème de la skithelvete, crème de la... Har vi ens kommit någon vart? För jag pratade med en kvinna en gång på klubb. Jag hade på mig mina tajtaste penisframhävande byxor som skavde lite grann, men alla män i reklamen hade sådana här, så jag köpte såklart också ett par snoppkonturer. Det ska det vara. Kvinnan hade gnuggat sitt kön emot mig ett par minuter på dansgolvet, så jag tog det som min plikt att prata med henne. Jag lite skräck ur med att jag är maskulinist. Vad sa du då? Jaha, ja. Det är du. Jag är då snarare jämställdist. Jag vill att alla ska vara lika bra. Och där, mitt framför ögonen på mig, i form av denna främling, förnekas allting jag eller någon annan man kämpat för. Hela vår rörelse, vår revolution, ingenting för dessa människor. Det raserar på ett ögonblick, för du tycker att det är lite småjobbigt med alla dessa män som försöker ta lika mycket plats som du. Det raserar för du tycker att det klingar lite illa. Du raserar för att du vägrar höra på dig. Så mycket bekvämare att ignorera det. Jag går hem själv och jag gråter hela vägen. Och när jag gråter och förbannar, för allt är ologiskt och orättvist, försöker andas ovanför det onda, men jag drunknar ju ändå. Vad säger du då? Men lugna ner dig, lilla gubben. Så illa har du det ändå inte. Tänk på männen i Saudiarabien. De får inte köra bil. Vad tror du de gör? Jag tror de gråter dem med. Och när jag skriker och slåss, för allt är orättvist, allt är ju ologiskt. Jag förbannar dig och din mamma och alla kvinnor som någonsin existerat. För de väger ju förstå att det är sinnessjukt. Det är sjukt, det är en sjukdom, det är pesten som sprider sig. Men vi blundar för den, för den är obehaglig att titta på. Men titta på den! Se den! Se mig! Se oss! Vad säger du då? En jävla maskulin nazi, nu har du väsnats nog. Så jag sätter mig ner och hoppas att det här är någonting som löser sig med tiden. Det här är revolution för den ensamma förtryckte mannen, och jag är nog alldeles för ensam för att ta tag i den. Men det är tur att man är brud. Som Österrike och England som har liknat ut det, de lyder inte under samma
utan de presenterar sitt slut. EU-kommissionen argumenterar att vi skulle ta en inre marknadsjuridisk bas med högsta målsättningar. Det här är ju väldigt underligt då. Eftersom det bara är tillåtet i Sverige så finns det ju ingen inre marknad att tala om. Så EU-kommissionens byråkratid, det håller inte måttet. Men folkhälsoargumentet då? EU-kommissionen säger att 700 000 europeer dör i förtidsrökning. Och samtidigt så förbjuder de en produkt som är betydligt mindre skadlig än rökning och som är ett bevisat effektivt hjälpmedel mot att sluta röka. Faktum är att om alla europeer skulle sluta röka cigaretter och börja snusa, då skulle vi ha 200 000 färre unga som 200 000. Så ur ett folkperspektiv kan man tycka att EU-kommissionen borde låta svenska utsläppa lite. Sen ska jag inte ens gå in på alternativet att vuxna människor i Europa ska få göra ett fritt informerat val. Nej, det är fullständigt befäkt. Pappa EU har tillbaka och gjort en bedömning av dina vanor. Men lugn. Pappa EU vet vad som är bäst. Pappa EU vet hur du bäst ska leva ditt. Vi lever i en illusion. Att vi har makten över våra varor och vårt liv. Nu ska lagstiftare i Bryssel även gå in och definiera vad svensk snus är. Och enligt förslaget så ska alla snusorter smaka mer tillsatt än tobak förbjudas i Sverige. Och det här ska då bedömas av en internationell smakpanel. För alla er som har snusat, ni kan ju då förespå resultatet. Jag tror inte att det här kommer gå hem hos italienska representanten Silvio. Och då har Silvio och hans lilla panel all rätt att förbjuda allt snus i Sverige. Och det är sådana här människor som Silvio då, som inte vet vad snus är, som inte är svenska, som inte förstår den svenska traditionen och som är hundratals mil ifrån oss, som ska bestämma oss om, som ska bestämma för oss vad vi ska få snusa, hur det vi eventuellt ska få snusa ska smaka och hur vi ska få sälja vårt snus. Och då frågar jag mig själv, är det här rimligt? Nej! Jag frågar mig själv, är det här demokrati? Nej! Är det här frihet? Nej! Jag säger så här, EU, det är de som lever i illusion. När de tror att de kan ägna sig åt det här sortens utpressning och komma undan med det. Så vad är snus egentligen? Snus, det är njutning. Snus är lugn. Snuset är en symbol för våran rätt att bestämma över våra liv. Vi kanske är små. Vi kanske inte har Louvren. Vi kanske inte har Berghain. Men vi har Göteborgs drapé. Vi har lös. Och vi har äkta. Vi har fotografiska. Vi har Zlatan Ibrahimovic och vi har Anders Borgs hästsvans. Vi har Jonis! Forma framtiden och förändra historien. Frihet! Ja!